kommer och hör den här låten. Vet jag att ni kan. Eller kanske några av er. Okej. Men jag säger... Ja, nej, det är... Poäng. Poäng, Kigge, jag vet faktiskt inte. Men om jag säger så här då. Sharoline! All I see in all my dreams is Sharoline! Ja, men underbart, det kommer! Ja, vi får nog gå över till veckans dragning. Ja, vi får nog gå över till veckans dragning. Men vi kör! Jag vet faktiskt inte. Hörrni, vi skulle passa på att säga att det är någon som har filmat någonting. Gibbo, du har filmat. Du är det senaste. Då är det skitkul om ni lägger ut det. Vad säger man? Såhär, med official crown. Ja, jag tycker att ni ska hashtagga crown på sociala medier. Så vi kan sen gå in och titta och se hur fantastiskt kul vi hade den här dagen. Vad säger ni? Eller så kommer ni in bakom, för vi har en sån här mina vännerbok man kan fylla i. Fantastiskt. Okej, här kommer Sharoline! Yeah!